shit, det där var ingen dålig virvel. Lättare och mjukare har man landat. Vad skönt med frisk luft. Hörni, ni måste skynda oss. Kom, ni måste skynda oss. Snabbt, följ mig. Kom. Okej. Följ mig. Men var har vi hamnat någonstans? Ni kommer få veta mer hos den vise. Den här vägen. Vad är det? Sätt er ner och var tysta så ska jag berätta. Ni har hamnat i Atlantis. Diktatorn som styr här sänker båtar och tar till fånga människor som ska jobba som slavar i hans gruva. Slavarna hugger efter kristall som ska ge energi till hans hjärta av kristall. Och det enda sättet att döda honom är... Vi måste rädda slavarna! Ja! Skynda, skynda, skynda snabbt! Ni kommer, spring! Ha, bara två? Nej, du. Nej! Kill him! Kill him! Snyggt skott! Tackar. Kom, vi letar. Ja, vi letar här bakom. Ja, jag letar. Går du dit så letar jag här. Okej. Okay. Nej, ingenting. Nej, inte här heller. Nej, vi går dit. Vi kollar här. Och där var han! Shit! Härmed krön jag dig till kung. Ja! Jag behöver en ny kristall. Fixa en till han. Nej! Nej! Nej!